Hej, Johan Valk heter jag. Det här är en video om Student Matrix, verktyg för att hantera elevmatriser och bedömningsmatriser i Google Drive. Vi har i förra videon skapat en lista med matriser, en matris för varje elev som jag har i klassen. Så här har vi en av dem för elev Johan. Just nu så är det så att de är satta så att det finns en flik för självbedömning som eleven själv gör, och sen så har vi en flik med betygsunderlag som jag som lärare hanterar. Då kan jag som lärare manuellt gå in i varje matris och säga grönmarkera saker, säga att eleven har koll på det här. Vill jag kan jag lägga in kommentarer, så visat på lektion 2013-06-10 om jag vill det, och sånt där. Men ganska ofta så vill jag inte göra det här manuellt, utan jag vill uppdatera många matriser på en gång. Och det kan jag göra från mitt masterdokument, där det finns då listor med alla mina elever för den här kursen. Det gör jag på det här viset. För att göra det så behöver jag först kopiera in den matris jag använder in i mitt masterdokument. Det finns det ett sånt litet val för här i menyn. Det heter Copy Template to Master Sheet. Klick. Då frågar den, vad vill du att den här ska heta? Jag kanske har haft prov vecka 20, kan jag säga. Prov vecka 20. Och efter det så vill jag uppdatera massor med elevmatriser. Jag flyttar den här högre ett steg faktiskt. Sådär. På det här provet så kanske det var så att jag testade alla de här färdigheterna. Ska vi se. De här tre klick kunde man få grönt. Så här kunde man få grönt, man kunde visa att man hanterar de här standarduppgifterna genom att lösa de här problemuppgifterna på provet. Så säg, alla de här grönmarkerade grejerna kunde man visa på sitt provet att man hanterar som elev. Och sen har jag gått igenom och rättat och bedömt och sånt där. Och sen så vill jag markera, visa för mina elever vad jag tycker att de har visat för kunskaper. Då kommer jag göra så här till att börja med. Att jag i mitt masterdokument, jag är fortfarande i masterdokumentet, tar och markerar, eller först så måste jag grönmarkera, grön eller kanske rödmarkera de rutor som jag vill påverka. Sen klickar och drar jag för att markera alla de här. Så det här området är det jag är intresserad av just nu. Och sen så går jag in och säger unlock selected cells. Då säger, kan vi se vad som händer, jag klickar här. Så. Om jag går till elev Johans matris nu. Här är elev Johans matris. Här är betygsunderlag. Då har de blivit rödmarkerade för elev Johan. För att här på provet så har elev Johan haft möjlighet att visa de här sakerna, men ännu inte visat det. Sen, den här hade läraren redan markerat som grön, så den är kvar som grön. Sen, ja, så. Om jag inte gör någonting annat som lärare nu, så kommer han fortsätta vara röda. Elev Johan har skrivit provet, lyckades inte visa det här. Då är min slutsats att än så länge har Johan inte visat att han hanterar de här sakerna. Men sen kommer jag här som lärare då och säger att elever som har klarat E-nivå här på problemlösning, det var 4 av 5 elever, jag har bara 5 elever i min grupp verkar det som. Då kan jag göra så här. Select students. Du säger att jag hade 6 elever, okej. Okay. De här 5 eleverna är de som har visat att de klarar den här kunskapen. Klar? Då kan jag säga sen, mark cells okej. Okay. Klick. Och då, här ser vi, den här blir grön för elev Johans matris. Elev Johan har visat att han klarar det här. Och jag kan göra likadant. De här två kanske hängde ihop på något vis. Klick. Select students. Det var de här tre eleverna visade att de hanterar de här två procedurerna. Markera okej. Okay. Och sen, ja, så vidare. Kan jag då uppdatera många rutor på en gång för elever. Och sen kan jag då se, eller ja, så kan elev Johan se i sin matris att läraren tyckte att det ser ut så här just nu. Så kanske jag tycker som elev, eller elev Johan tycker som elev, att men jag har ju visst koll på de här sakerna.
Och kolla, kolla, jag har tyckt här innan att jag har koll på hur jag hittar en linjisk skärning med y-axeln. Varför fungerade inte det här då? Så, här. Så kan man prata med sin lärare och visa på något annat sätt att man kan det här. Men som läraren ser just nu så är den här fortfarande rätt. Så, det är det liksom. Vad finns det mer man kan göra? Nu ska vi se, här är lärare Johan igen som sitter med sitt masterdokument. Ja, det kan ju ibland hända faktiskt att elever har visat kunskaper men sen tappar bort dem. Då kan man göra så här. Om jag tyckte att elev Johan verkade ju ha koll på det här med riktningskoefficienter men har tappat bort det. De här uppgifterna på provet vi hade var så pass enkla att de ska man inte misslyckas på. Då kan man göra så här. Degrade selected cells to review status. Om man vill. Och då kan man först välja vilka elever man vill jobba med. Man kanske vill ha allihopa. Och sen degrade. Då kommer den här bli gul nu. Yep. Så funkar det. Det kan man jobba med också. Men rött och grönt är de vanliga färgerna man har att jobba med. Så, det är det. Om du tycker att rött och grönt och gult är fula färger så kan du gå in under inställningarna. Klick. Och sen än så länge blir man tvungen att ange hexkoder, alltså hexadecimala koder för färger. Vi ska säga spreadsheet här. Så här ser rött ut om man skriver på hexadecimal form. Så här ser grönt ut och så här ser gult ut. Du kan ändra dem till någonting annat om du tycker att det är bättre. Men rött, gult, grönt brukar de flesta förstå. Så, det var det. I nästa video så ska vi se hur man kan summera ihop olika, eller få en överblick av hur eleverna ligger till på de här olika rutorna. Vi ses där. Hej då!